Ja, man kan inte undgå att dra lite paralleller från det ena till det andra. Jag tänker lite grann på den där grekiska kaptenen på det här fartyget som förliste utanför Italien eller om det var tvärtom för några år sedan. Kapten stack först av alla och lämna de passagerarna och personalen ombord. Det där fartyget välter väl omkull och jag tror att många dog och drunkna i det där. och vi fick ju åter höra den här inspelningen, kommer jag ihåg, på TV när, när redaren skrek till kaptenen. Var är du? Ja, jag är på land. Men vad i helvete, har du lämnat båten? Alltså, en kapten, en ledare, han stannar till sista man. Det är han som lämnar båten sist av alla. Jag drar paralleller till det här i Bryssel. Man har gett sig ut för att vara fotbollsledare. Jag tänker på Fredrik Reinfeldt. Ditt eh, svekfulla usla beteende när man eh, väljer att omge sig med vakter ut i en bepansrad bil och sticker så fort det eh, börjar hetta till och smälla runt knutarna. Och lämna alla de man har gett sig ut för att vara ledare för. Det är lika uselt som en kapten. Jag tror han fick tolv för det där eller något. Eller om det var 22 år. Jag kan, jag, det kan, måste jag låta vara osagt. Men det var ganska, ganska ordentliga straff. För det är det när man sviker ett sånt förtroendeuppdrag. Att få vara någons ledare. En ledare han stannar. Han stannar och guidar. Han tröstar. Han gör allt han kan som står i sin makt. För att de som har valt honom. De som ser honom som en ledare. Ska känna en trygghet i att han finns där. Var tog du vägen Fredrik? Fredrik Reinfeldt. Du som sa en gång i tiden att svensk kultur är bara barbari. Jag tror du dömde andra efter dig själv. Jag vill minnas då var det för nio år sedan när Allianspartierna åkte ur emot Vänstern. Du var ju då ledare över Allianspartierna. Och den alliansregering som rådde innan valet. och Jag kommer ihåg att samma kväll valresultatet presenterades så valde du att tala om att du skulle avgå och sticka därifrån. Det var samma historia. Det är en återkommande grej det här att man, man drar innan man behöver stå till svars för något. Man omges som en vakter och sticker därifrån. Det är bra uselt. Glöm inte bort att du har fått betalt. Glöm inte bort att det är du själv som har utgett dig för att vilja vara ledaren. Om och om igen. Som kaptenen på det grekiska fartyget som stack först av alla. Jag kan lova att vi lever idag i ett samhälle som är effekter av den politik du förde Fredrik. Det är den politik du förde som har tagit oss hit där vi är idag. Med sprängningar och skjutningar och allt jävla våldtäkter och skit varenda morgon jag vaknar. Får jag se på tv detta? Det är bilbränder och det är startasbränder i det här landet som inte går att släcka Fredrik Reinfeldt. Effekter av öppna dina hjärtan. Var det inte så du sa? Öppna era hjärtan i Almedalen. Det kan ses som en kostnad precis nu men det blir en stor vinst framöver. Det sa du Olivén Andersson. Ser ni vi? Ni är del av det allihopa. Det är ni som är en del av problemet. Det är ni som har skapat det samhälle vi har. Och vad gör ni när det hettar till? Omger er av livvakter och sticker i bepansrade bilar. Det är inte mycket till ledarskap, det är ganska uselt. Eh, jag ska berätta för er att eh, en, under ganska lång tid så har vi blivit uppmanade att låta bli att gå och vistas i, i utanförsområden. Alltså sådana som man säger no-go-zoner och sådär. Eh, Fredrik Reinfeldt, du sa ju bland annat att eh, det finns inte ens. Det finns inga no-go-zoner, det där är påhitt. Utav nazister och annat dåligt folk. Det var inte så du sa. Det där är bara påhitt. Idag är det ju så att polisen vill inte åka in i de där områdena ens. Nu blir vi uppmanade att inte vistas i de här områdena. För det kan vara farligt för oss. Och vet ni vad vi blir uppmanade till med? Jo, att undvika att visa att vi är svenskar. Effekten av din politik Fredrik. Vi ska undvika att visa att vi är svenskar. Vad vill ni? Ska vi backa ut krypande baklänges genom bakdörren? Är det dit ni har fört oss, ni ledare? Till världens, ett av världens mest kriminella länder. Högst i våldtäktsligan högst i brottsstatistiken över hela jorden. Det är hit ni har fört oss med er förda politik. Och ni omger er med livvakter och sticker ut bakvägen i en bepansrad bil. Och så jävla usel Fredrik Reinfeldt! Så djävulskt husel! När man har gett sig ut för att vara ledare. Du skulle ha stått kvar och uppmanat alla på läktaren att säga vi ska klara det tillsammans. Vi ska gå igenom det här. Ni och jag, jag ska göra allt jag kan för att vi alla ska gå säkra ur det här. Du skulle ha varit där och uppmuntrat, du skulle ha varit där och försvarat. Vad gör du? Du sticker! Och du säger att svensk kultur är barbarisk. Det är du som är barbarisk. Jag ska berätta, bara påminna dig en snabbis, vad svensk kultur är egentligen. Det är att stiga upp klockan fem på morgonen och köra barnen till dagis och åka och jobba som en jävla idiot för att komma hem. Åka och handla, stryka kläder, tvätta, ta hand om barn, fostra dem till hederliga skattebetalare. Se till att vårt samhälle fungerar, betala skatt. Det är svensk kultur det! Oavsett om du kliver upp på morgonen och sätter din buss och kör runt en lastbil. Eller står efter vägen och gräver asfaltläggare. Eller läkare, tandläkare eller whatever. Det är det som är svensk kultur! Du kallar oss barbariska! Det är du som är en feg skit! Du är så feg och usel! Skäms! Det är helt makalöst vad du är usel! Det där med ledarskap är ingenting du ska ge dig på. Du sticker varenda gång. Och när det har blivit så jävla dåligt här i Sverige så att ingen kan vara kvar i princip. Så kan jag garantera dig Fredrik att du inte är den sista som sticker. Du gör som vanligt, sticker först. Är det inte så? Du sticker först. Jag skulle inte bli förvånad om du redan har förberett. rätten Till ett annat land. Där du redan har skaffat ett boende. Hur är det egentligen Fredrik? Till någon community eller någonting. Bor du inte redan i en sån? I Täby. Ge inte ut för att ledare, du är inte det. Uppsäg det dina uppdrag. Du klarar inte av det. Du är som den där grekiska kaptenen som stack först. Om du har förmåga att ta in det jag säger så borde du skämmas. Har det bra nu, nu ska jag samla ihop mig, gå och jobba. Så jag kan dra in lite pengar. Jag är ju bara barbar. Nej då.